Så funkar Vår förening vill. Vår förening vill är ett webbaserat verktyg som är till för föreningar som vill utvecklas. Verktyget vänder sig till din föreningsstyrelse och är ett program i 6 olika steg. Din förening får en egen webbsida där utvecklingsarbetet skräddarsys så att det passar föreningens förutsättningar och ambitioner. Vår förening vill utgår från 4 olika teman. Föreningsidé, organisation, verksamhet och kommunikation. Arbetet är enkelt att genomföra och utan tidsbegränsning. Efter en introduktion inleder din förening ett 6-stegsprogram. Programmet innehåller enkäter för både styrelsen och föreningens medlemmar. Styrelsen får även genomföra en grundutbildning där ett stort fokus ligger på svensk innebandys utvecklingsmodell och föreningsutveckling. Tillsammans med en handledare tar styrelsen sedan fram 2-4 utvecklingsområden för föreningen. Handledaren håller även en workshop inför den handlingsplan som sedan utformas. När handlingsplanen är satt är det dags för det sista steget, det konkreta utvecklingsarbetet. Styrelsen får även tips på hur ni kan jobba med uppföljning och utvärdering av arbetet. Visst låter det spännande? Surfa in på innebandy.se/utbildning för att registrera er.